Jossan gör följande utveckling, säger en. Ja, Uppgift 2118. Matte 2 är 2224, matte 2 ser 2121. Eh, ska vi titta? Eh, vad gör det hon för fel? Eh. Oh, ska vi, vi ska utveckla det själva. Jag brukar göra det. Jag hoppas att vi, vi klarar det också. 2x minus 3 upphöjt till 2, det är kvadreringsregeln. Så har vi 2x i kvadrat den. Det är minus. 2 multiplicerar med den första termen 2x multiplicerar med det andra termen. Sen plus 3 upphöjt till 2, det sista. Så har vi 4x upphöjt till 2. Minus, vad blir det nu då? 4 gånger 3, 12x plus 9. Och sen jämför vi. Vad gjorde hon, just sen? Aha, okej. Okay. Så ser vi att hon har inte multiplicerat med 2. Hon har inte gjort den här. Hon har bara multiplicerat 2 gånger, 2x gånger 3. Hon gjorde inte det. Hon oh, har inte dublerat den på något sätt. Ja, det var den som hon gjorde. Fel.